Samrika! Idag är det dubbla band. Så idag är det dubbla gilla om vi ska ha det här på ett bra sätt idag. Sätter händerna på rumpan, tummen fram för att vara försiktig i tumleden. Kommer lite framåtlutad samtidigt som jag då också drar in magen. Här jobbar jag nu utåt och bakåt. Och i och med att jag har dubbla band här så är det faktiskt också dubbelt så tufft här. Så jag pendlar fram och tillbaka och lite snett utåt med benen. Håller kroppen här i samma vinkel fram och bara drar. Tryck gärna ner hälarna för att jobba ända ner i vaden och hela vägen upp i den här rumpan som vi känner stadigt här nu. Det behöver inte vara så långt ut. Det beror ju på hur mycket motstånd ni har i banden. Och sen kör vi också en, två. En, två. En, två. En, två. En, två. En, två. Det är det singel igen. Ah, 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 ah. Ja, kom igen nu. Här. Det är fyra. Tre. Två. På varje nu. En, två. Kan vi hålla balansen här, då gör vi det med foten i luften hela tiden. Kan bli lite vingligt. Men det gör ingenting. Då jobbar vi desto mer i kåren. Singel igen. Två, tre, fyra kvar. Fyra, tre, två. Och dubbla. En, två. En, två. En, två. Ja. Här kommer vi nu ut lite extra. Sitter bak med rumpan djupt ner. Och bara pressar. Pressa. Pressa. Känn att vi har kroppen stadigt, magen in. Och kämpa på här. Pressa lite extra. Kom igen nu. Kom igen nu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kom ut och ut och upp, ut och upp, ut och upp, ut och upp, ut och upp. Fyra till. En, två, tre. Fjärde stannar här nere och vi pressar. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Häng med på den nu. Oh shit.